I detta avsnitt så ska vi bygga en Gene Winfield Pipe Anvil. Alltså det är till att göra radio i plåt. Han är ju då en av de mest kända custombyggarna från USA. Han är ju 90 år gammal och håller kurser nu. Han kom på den idén, så därför kallas det Gene Winfield Anvil. Som sagt, jag har funderat på länge. Nu har jag lite tid nu innan våren kommer och vi ska börja med på pick-upen och måla och sånt. Så passa på att göra lite sånt som har gått och tänkt på länge. Så här kan ni följa med. Och på svenska kan man ju kalla det här för en fattigmans rundvals. Jag har tittat lite på det och jag har varit sugen på det där man har känt att man behövt det. Men dels är det ganska dyra, va? Och jag kommer sedan att begagna till våra priser. Ska man sen köpa en ny så är det i regel kinesiska. Och många gånger har det typ, nu har jag tre sådana valsar som ska fungera ihop. Och så kan det vara jävla grovhugget och ojämnt. Och det är många som är missnöjda med de här kinesiska rundvalsarna. De kostar ändå 10-15 000. Va? Så därför ska jag göra en sån här. Jag tror den räcker till mig. Va? Och, alltså, man kan använda vilka rör man vill. Va? Eller vilka rör man har hemma. Jag använder dem jag har hemma. Så att, detta är ett tjockare varmeställningsrör. Det är 30. Det är 110. Det är varmeledning och det kommer från en bevattning som jag har skrotat. Och detta är också ett varm... Det här är vattenrör som har suttit i ett drivhus. Kommer jag att rena ett stort jävla drivhus för 20 år sedan. Och det är 60 det här. Så att... 30... 110, 60. Sen... Ja, då har jag, här, i detta fall har jag sågat att de är 1 och 10, de är 1100 millimeter. Därför. Jag har sällan plåtar som är större meter. Jag tror aldrig att det kommer att bli in en meters plåt här och dra det här. Men jag valde 1 och 10, så blir man inte för stor av här i verkstaden heller. Som det känns när jag håller på här så kommer jag till kanske sätta ben på en nu igen. Jag ska försöka hitta någonstans där jag ska kunna fälla ut den eller ner den och sånt. För jag vill inte ha för mycket som jag slutar ut. Jag vill gärna ha att jag kan... Ja, jag vill inte springa snubbla på det. Det är inte varje år jag kommer att använda den. Så att, vi får säga 1 och 10 och så är det då mot när jag angår där. Så det är mitt mål att få ihop den så. Ja. Då är planen att lägga en bricka här medan så man får lite avstånd. Jag har satt en sån vanlig bricka. Karosseribricka till MT. Det är då en 1,5 mm plåt, så det är inga problem. Ja, går vi ner en 1,5 mm så går det ner och ner. Det är 1,5 mm och det går ju lätt ner om man bara över. Det var rum på det. Så. Då ska vi svitsa ihop här. Ska vi starta svitsa. Det klarar alltså. Brickan sitter kvar som stöd när det svetsar. Som ni kan se där i balken så har jag även en sån där jag kan
sätta i mina anhåll och sånt. Jag tänkte jag kanske skulle kunna använda den, för då kan jag även sätta den på andra ställen, för jag har ju sådana lite på tre andra ställen och det ska komma flera i planen, va? De är jävligt bra de. Så vi får se om vi kan meka till någonting där. Det ska ju kunna gå. Ja, det bästa är att han är ju stort sett lika lång som den. Så att när han är i det läget som han är där nu, så kommer han ju inte att ta någon plats alls med om. Ja, mer än vad det är en djur själv, den här ribalken som jag har gjort en gång i tiden. Så ser man, kan ju svälta någonting där som man fälla ut den sen om man behöver. Lägg in den så. Den är lite låg, det gör ingenting för mig. Jag ska inte ha någon massproduktion av det, så att... det är trevligt att fundera. Det ska vi nu göra. Det kommer att komma upp lite grann. Men då ska jag göra den där så att den är vikbar ut. Så kommer man kanske upp till hit. Och då blir den ganska bra. Så kommer han liksom i. Sen är det så. Jag har en där hennes idé. I arbetsbordet här igen. Nu ska jag bygga ett nytt arbetsbord sen. Men jag ska behålla det här inne. Och då kan man även ha den i det. Så det gör jag nu, så blir jag av med, han har inte använt den. Så har jag inte en massa ben och ställningar med om det som jag har redan. Ja, det ser ut så här ju att det är 20 mm, utvändigt, så det blir ju, vad kan det bli, 16 ungefär. Jag tror den är 16 denna här, så den går liksom precis i det. Sen låser man igen där. Så nu ska jag göra en annan här så den ska kunna vridas ut. Så man kan ha en där och ja, vilket fan håller man vill. Så att det känns som det här är lovande detta. För då, jag bygger och ändrar hela tiden så det kanske inte ska vara här heller sen. Då kan jag bara ta väck. Så man inte svetsar på massa ben och sen har en stål där inne. För då börjar jag bli trångt annars med alla mina projekt. Hittade en lite mindre hammare, men det var som låg på bordet. Så, borra det. Men jag ska svetsa i den här och därför skiter jag i oljan. Jag slipar själv mina borr. Alltså, det är mest som det är någon som tycker att det är lite brutalt. Jag vill inte ha olja i där, sen så svetsar man och så brinner det och lever över. Så, då var den klar. Nu ska vi se. Så, någonting. Ska den ligga? Nu är vi säkert att han tar det här jorden.
Så. Då har vi första färdigt här. Så, då ska den här svetsas. Ja, så då var den här svetsad. Då är den första färgen liksom själv. Man får hela tiden nya idéer. Som, den här kan man använda till annat och så får jag för mig. Så att, ja, då fortsätter vi här ska vi se. Ja, då har jag pärlat upp rörelvetor och plåtor. Plåtrullarna, vad ska man kalla det? Det är man bockar i plåten nästan. Och så ska jag ut den där. Det filmar jag inte för... Vad heter det? Kamera tycker inte om alla gnistorna som blir. Det glömmer man ju. Det händer ofta så står den i vägen. Men det är inte bra. Så ska den svetsas där, det är klart. Då är jag lite grann övanför, 45 mm. Vi ska se om jag har gjort det. Så. Gåsen på, blommar jag till oss. Så vi kan få en punkt där och så att han inte vrider sig på det. Svetsar man här nu direkt. Ja, då var han färdigsvittad på den sidan. Stänger vi gasen så. Ska vi prova att hänga upp den och se hur det ser ut. Om vi har idén fungerar. Ja, då ska vi se. Så. Och så. Den här är ännu inte tunnare än Exocanus. Står liksom då. Så jag har precis ett ben där också. Och står jag klar till vägen på kameran. Det var bra då, han är inte i vägen då, så att jag ska prova honom på ett annat ställe så ska vi se. Så har jag på vägen här. Ja, det kan bli bra. Så, jag ska ha ett ben där också.
göra en specialare i planen. Så kan man sätta upp på till väg. Man får inte ha på den bara. Ja, du får ha ett bänk på den sidan någonstans. Där det tog där den. Så jag har satt en, sitter fast en motor där så att jag ska kunna spänna fast den. Höftar mycket. Det är roligt. Ta livet på en höft. Ja. Yeah. Sätta en punkt där uppe så ska vi se. Kommer jag stå i vägen lite ibland. Alltså. Yeah. Vi får ha lite mer oss. Och lite gas kanske. Och det räcker. Denna sida här gröt jag inte ut för det var inte de tyngderna som det var på andra sidan. Så jag ville ha en bättre svets där. Så då ska vi vända och svetsa baksidan. Ja, då ska vi testa att sätta ihop det här bygget. Den här är inte riktigt perfekt nu för att jag skulle suttit något bäng där så han vill liksom tippa över. Men jag sätter den här ändå för det blir lite trångt på mitt svitsbord och filma. Jag kan ha den där hemma också så det är rätt smidigt. Men vi ska sätta ihop den här ska vi säga. Det är det första ena jag gjorde. Den här kan ni nu få se fler gånger i framtiden. Jag, ja, det blir väldigt bra till andra grejer oavsett som jag har sen. Wait till jag är osäker. Massa sådana här fötter som ligger som jag fick när jag städade en tomt en gång i tiden, en industritomt, det var någon som hade byggt senor och sånt som låg där inne på den tomten. Hoppas det syns bra så kanske. Ja, det är inte så lätt alltid att föra den här kameran, han är ju själv. Ja, och så har vi benet där.
Det blir lite bökigt nu eftersom den inte, det skulle varit något bäng där framme också. Jag vill gärna tippa annars. Så! Det kan bli ganska bra faktiskt. Vill man här kan man svitsa på något så man kan stå där med foten när man bockar, men det är... Jag avvaktar nu. Då ska jag flytta kameran lite grann. Ja, då ser bygget ut så här. Så kan vi sätta kameran här. Så ska vi se om vi kan prova lite grann. Ja, satt upp han även här i den andra stationen här. Där är min lilla svitsbord, så står han där nu om man vill ha han här istället. Det kanske man vill det när man har mycket plåtjobb, stora plåtjobb, så kan man sätta upp och ha han här. Så att man kan även ha den och knacka plåt om man vill. De är ju runda, man kan göra former som behövs kanske. Ja, det var ju lite störigt. Jag hade ju spelat in alla filmerna som jag skulle lägga ihop till en, men jag fick fan inte med den som det handlar om. Alltså, bocka plåt. Så sagt, då har du här en regel över träd, va? Så man ska... Då kan du sätta in en sån mängd om du vill. Du kan vända sin radio så om du vill. Sån radio. Den har varit mer mjuk än den här plåtbiten, så att... Så det är mycket man kan göra nu. Man kan göra mycket... Vi ser att man ska ha någonting som är rakt så och... Något skop kanske, något sånt. Man kan ju även då, nu har jag inte så mycket bred plåt som är skrivplåt här, men om du till exempel har med karantan, som man säger. Så har det här är karantan, så går karantan här inne. Och så ser det till växellådan, över växellådan, så breddas han ju så. Det kan du göra igen när du gör tapp. Och det kan du vilja kolla lite på tuben, för det är där vissa som visar det. Att man kan... Vad heter det? Kan göra så också. Så det är ju bara fantasin som sätter begränsning här. Man kan också sätta om man vill. Man kan göra här som man har mindre här uppe så man får ännu snävare och sådana. Jag struntar i det, för min kantbocka jag ska gå upp jättehögt. Jag kan sätta in rör där och göra de här små. Dessa här kan jag inte göra i kantbocka. Så jag ser mycket nytta av en sån här. Och som jag har sagt hela tiden och tjatar om att det är inga pengar. Det var roligt att bygga den. Nu har man ju fått den här tiden till... lite värdefull verkstadstid. Vi går och lekar lite i lugn och ro. Ja, då blev det en fattigmans roddningsmaskin, eller vad man ska kalla det för, vad man kan göra lite udda former. Det är lite roligt. Och det behövs ju. Alltså, många bilar, alltså de flesta bilar är runda. Man kan... Det är mycket man kan behöva göra runt när man håller på. Man är liksom inte hur man än behöver. Jag har ju mina stationer här, så det var ju rätt skön man kan ha. Annars kan man sitta och hänga. För då blir det inte mycket gjort. Men det är inte min idé det här, utan det här är då en man som heter Gene Winfield som har hittat på det under tiden. Det är ju sök på hans namn, custombyggare, över 90 år gammal, ute och håller kurser i hela världen nu. Gjort av skrot, eller vad man ska säga, skrotjärn som jag har skrotat ner en gång i tiden. Hoppas det hjälper någon, man kan alltid göra verktyg själv också. Det är ju
90% är nöjet med det man håller på med. För mig. Ha det bra där ute. Ha en jättefin helg. En kommande helg menar jag. Hej då.